Socialdemokraten Ardalan Shekarabi kallade till pressträff för att meddela att Socialdemokraterna kräver åtgärder för att stärka skyddet mot terrorattentat under julhandeln. Rickard, du har tittat på pressträffen. Vad handlade den om? Den handlade om Sverigedemokraterna. Från början till slut, nästan. Först så kom det då några konkreta förslag här när det gäller då att, det här med att man kanske eventuellt bör stärka säkerheten inför julhandeln. Det är väl i och för sig en bra idé. Och Det var då att MSB, Myndigheten för säkerhet och beredskap ska informera och utbilda människor som jobbar inom handeln. Någonting som heter Centrum för våldsbejakande extremism ska få fördubblade resurser för att leta upp ensamagerande terrorister. Också bra i princip, kanske. Och sen så är det någonting som heter Nationellt centrum för terrorhotsbedömning som ska få mer pengar för att kartlägga och bedöma de här narrativen som nu cirkulerar om Sverige som ett islamfientligt land. Men sen, Johanna, sen kom det väsentliga och det ska vi se här lite grann hur det är lätt. Det går att omedelbart agera mot Sverigedemokraternas eskalering av det här läget. Det skulle gynna Sveriges säkerhet och det skulle göra det här och nu. Gång på gång så ser vi hur ledande sverigedemokrater väljer att agera på ett sätt som ytterligare förvärrar situationen för vårt land och ökar spänningarna i ett redan allvarligt läge. Sverigedemokraterna sätter alltid sitt parti före det som är bäst för Sverige och Sveriges nationella intressen. Varför börjar man prata om Sverigedemokraterna? Sverigedemokraterna är ett parti som växer, som fortsätter att växa. Och Vi har ju nu börjat få en debatt om skuld. Det vill säga om den skuld som vissa partier kanske har som ville ha massinvandringen och som har gett oss kriminalitet och terrorhot. Och Då har ju Socialdemokraterna reagerat som så att de vill inte ha någon debatt om skuld. De vill inte ha någon blame game. Saken är ju den att Socialdemokraterna har ju destabiliserat Sverige. Även Alliansregeringen. De har tagit, om man säger så, Mellanöstern till Sverige. Vi har fått en stor muslimsk befolkning. Vi har fått eh, moskéer som fungerar som politiska centra. Sverigedemokraterna har nu börjat ta en konflikt här. En lite mer tydlig konflikt med islam, med islamismen. Man står upp för Sverige. Och då framställer Socialdemokraterna Sverigedemokraterna som det parti som har skapat problemen. Men det är ju Socialdemokraterna och Alliansregeringen under Reinfeldt som har skapat förutsättningarna för de här motsättningarna som nu finns mellan det svenska samhället och islam i Sverige. Förra veckan så såg vi en presskonferens med Peter Hultqvist och Morgan Johansson, två socialdemokrater där man framställer då Sverigedemokraterna som ett säkerhetshot. Man menar alltså att det är Sverigedemokraterna som nu är farliga, som skapar den här situationen. Men under den här pressträffen med Ardalan Shekarabi så gick man faktiskt ännu lite längre. Titta på det här. Statsministern har sagt att Åkessons uttalanden är respektlösa. Vi menar att de här uttalandena är direkt farliga för Sverige. Det här handlar alltså om det största partiet i regeringsunderlaget med tjänstemän nära statsministern i Rosenbad. Att Ulf Kristerssons främsta samhällsparti agerar på ett sätt som så uppenbart äventyrar Sveriges säkerhet, det är allvarligt. Vad betyder det här? Det här betyder att man förbereder sig för ett blame game som man säger idag, som kan komma. Det är faktiskt tyvärr så att vi kan komma att få terrorattentat. Kanske i år, kanske nästa år, kanske ett år efter det. Och då gäller det nu för Socialdemokraterna att i förväg ha planterat narrativet att det är Sverigedemokraternas fel. För Socialdemokraterna kommer att beskyllas för att det är deras fel eftersom de har tagit hit de här människorna som då vänder sig mot det svenska samhället. De vet om att den debatten kommer komma. De har sagt att de inte vill ha något blame game. Men nu gör de tvärtom. De förbereder sig för ett blame game och försöker plantera narrativet att det är Sverigedemokraterna. Det är de som är farliga, säger man nu. Och om det skulle hända ett terrorattentat, då kommer man kunna säga. Vad var det vi sa? Vi sa ju att Sverigedemokraterna var farliga. De måste stoppas. Moderaterna måste samarbeta med Sverigedemokraterna. Så du menar lite att de garderar sig? Exakt, de garderar sig. Och, eh, alltså, vad, tänk, vad ska vi tänka om det här? Jo, men det är ju så att vi har redan haft terrorattentat i Sverige. Innan vi hade koranbränningar. Innan Jimmie Åkesson började tala om, om eh, moskéer. Vi har haft flera terrorattentat. Säpo säger att de har avvärjt flera terrorattentat. Och Socialdemokraterna säger förresten själva att de ska stå upp mot eh, extremism. De ska ju låta socialtjänsten gå in och ta hand om dem barn som faller in i gängen och i den här extremismen. Så de säger ju att de själva vill ta konflikten med islam. Men Sverigedemokraterna är mer tydliga idag med det. Det är helt uppenbart. Och då så är det alltså så att Socialdemokraterna nu står och pekar finger. Det är deras fel. Det är de som är farliga. Fast alla i grunden förstår, de flesta i alla fall, att det är det gamla politiska etablissemanget som har skapat förutsättningarna för den här situationen. Det här är ofattbart fräckt alltså, av Socialdemokraterna att göra så här. Men det är så den politiska verkligheten ser ut. Och vad tänker du om det här? Ja, men Jag tänker att det här är fräckt som jag sa. Det är ofattbart fräckt. De Socialdemokraterna de publicerade ju en studie nu här där de till viss del erkände att invandringen var ett fel. Men det räcker ju inte utan här, jag menar om, om man ska ta det här på allvar, om man ska ta en svensk politiker på allvar idag så måste ju den svenska politikern tala sanning. Varför har vi den här konflikten med islam i Sverige? Jo, för att vi har tagit islam till Sverige. Och så länge vi väljer att stå upp för våra värderingar, våra lagar så kommer vi att få desinformationskampanjer om LVU. Vi kommer att få koranbränningar och så vidare. Vi kommer att få en konflikt mellan det svenska samhället och Islam. Och Den konflikten har inte SD skapat. De varnade för den. Utan det är Socialdemokraterna som har skapat den. Vi får följa det här framåt. Ja, det kommer vi verkligen få göra. Ja, mm. Tack så mycket Rickard. Tack. Och tack för att ni tittar på Riks.